Hallå allihopa! Hej hej! Och välkomna tillbaka till en ny spelvideo! Ja! Jag vet att många av er vill att vi ska spela Outlast igen. Men Emily är rätt rädd för det spelet. Alltså jag tycker bara det är jobbigt. Ja, jag tycker sen, det är skitkul. Ja, då kan du fortsätta spela det. Jag kan spela många andra spel som folk kanske tycker till och med är läskigare. Men jag tycker sånt här är mycket roligt. Ja, jag vet. Så Emily kom på den briljanta idén att vi kan börja liksom spela olika spel. Nostalgi! Lite nostalgitrippar vill jag ha. Ja, det med. Så att först vill jag ju att vi skulle spela GTA 2. Ja, det gamla man ser överifrån, va? Ja. Men nu vet inte jag vart jag har lagt det här spelet. För du kommer ihåg att jag hade det, eller hur? Ja, när vi flyttade hit kommer jag ihåg att jag spelat. Ja, men det var ju ganska roligt. Mm. Jävlar vad du körde. Ja, men jag vet inte vad det här spelet är, så vi ska nog leta lite först. Mm. Sen är plötsligt fick jag en sån här vision. När jag sitter i kassan på Coop så hör jag någonting skrika. Bombmännen låter sådär. Mm. Ja, jag vet inte om ni som tittar vet vilket spel det är. Det här är en ganska gammalt spel. Men det här är ju ett survival-spel och ett så här kampanjspel som du kan spela. Ja, men som du ska klara igenom banorna helt enkelt. Ja, typ. Och det är en massa jävla monster och skit som kommer. Mm. Så jag tänkte att vi spelar det här spelet idag, så kör vi till den ena dör. Ja, så hoppar den andra in helt enkelt. Ja, så vi börjar så i alla fall. Sen får vi se om vi kör den andra modet också. Mm. Survival som det heter. Mm. Och vi tänkte i alla fall att vi skulle börja spela lite spel på kanalen igen. Och varje gång vi spelar ett spel så ska vi spela ett nytt spel. Mm. Så att idag ska vi spela Serious Sam. Och nästa gång ska vi spela GTA 5. Och sen får vi se lite mer vilka spel det blir. Jag vill liksom köra riktiga så här nostalgitippar. Jag vill liksom börja spela Rollercoaster och såna här grejer som jag spelade när jag var liten. Mm. Och typ så här gamla The Sims-spel. Liksom. Ni som vet lite äldre spel som är lätt att få tag på. Hugo! Sista chansen nu. Det kommer inte jag ihåg. Nej. Hugo heter han ju. Nej. Han är ett litet troll. Och så, ja. Så fortfarande men inte typ sådana där jävla spel. Men det är skitroligt. Fan, det är ju tråkigt. Nej, men det var ett jättekänt spel. Men jag tycker vi kör igång här i alla fall. Ja, tycker jag. Det tycker jag. Så nu, let's go! I have visual on stone. Har man någon jävla radar eller något att gå efter, eller? Det är bara att gå. Ja, där. Du ska in. Ja, där menar jag. Nej, men. Jag pekar liksom på den där. Vi kan nog gå upp bland båtet där. Jag tror vi kan hoppa in där. Måste ju komma in. Hallå. Ja, vad är det här? Här. Vad fan, är blind eller? Och så är du så jävla snabb. Folk kommer ju inte hinna titta. Du är van med FPS, men du kan ta ett lite lugnt. Och den här, jag har sänkt sensen så mycket jag bara kan och den är ju skyhög. Jag tror inte det händer något bra för. Om inget annat så hör du bomben. Nu. Där har den. Fuck! Hur fan dog du redan? De var ju hur många som helst. Vad fan var det? Vad fan var det? Han var till höger tror jag. Men var det här då? På taket. Tror jag. Där uppe. Där. Tog jag en? Nej, jag vet inte. Jävlar, det gjorde jag inte alls. Åh, där lät det som att jag dödade. Det är någon där. Wow. Vad fan, de skjuter ju inte tillbaka på dig. Det gör de visst. Det var att jag är snabbare än vad de är. Alltså. De står bara glor. Wow! Spräng huvudet på mig. Där hade du en digel. Hold to aim. Jaha. It's okay, aim. Där. Det är dem överallt. Det är ju fan fler än vad du gjorde i alla fall. Men du spelar ju för fan sneaky. Ja. Det jag måste spring... man göra om man jag är springer ju som en jävla vattenekorre. Vattenekorre? Vad fan är det för jävla ord? Vattenekorre i vatten. Fan vad du pangar! Ja, jag lät mig från den bästa. Wow! Där kom en stor jävel då. Åh, nej, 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 nej! Jävla cyklopjävel, dödan!
Bra. Det var jobbigt. Det där är ju en jävla... Ser du att det är typ hälften? Ser ju lite ut som en cyborg. När ska de skjuta på dig då? Han står ju bara där. Han gör ju inget, jag stel då ju direkt. Vet du vad jag säger då? Det är för att jag är tjej. Han vill inte skjuta på mig då. Nu får ni ge. Nu får ni för fan skjuta tillbaks. I den jävla dumhuvan. Hur byter man vapen då? Ettan, tvåan, trean tror jag, som vanligt. Annars kan du ta skrollen. Och där! Gå och slå ihjäl någon med släggan! Ja, fast den var jävligt tung då. Skit i det! Ja, men fan, du bär den ju inte riktigt. Det är bara att du bär den. Oh, fuck off! Då får vi göra som jag vill. Ja, ja. Lyssna inte på mig då. Oj! Nu kommer cyklopet! Två! Oh. Fan. Uh-oh. Ja. Och det är väl många mot... Oh. Bakom det. Nej, lite, nej, jag har inte tid. Jag har inte tid. Ah! Ja! Du kommer säkert, du kommer säkert ta det, jag vet det. Nej, jag fastnar i något. Men där, hur många kan man vara? Och så han skjuter ju inte ens på det. Han står ju bara där som en jävla landkrabba, idioten! Nu! Pet package! Uh-oh! Oh! Ah, jävlar! Det är bomben! Eller en. De där dör ju lätt. Men jag gillar bomben. De skriker. Jag älskar bomben. Jag är dum nu. Did you think I was kidding? Han bara lade. Jag sköt den i huvudet. Var det allt? Nu jävlar kommer det gå undan här. Åh, oh, jävla skelett jävel! Vad i helvete? Men det är ju inte att undra på att du dör så lätt. Du bara springer igenom där. Okej, det är en bombman. Käften för fan! Vi kommer ju dö snart. Tänk undra vart jag aldrig gör det. Nu ska jag öka. Nu jävlar en bombjävel! Det var ingen bomb. Ah! Få upp ett vapen då! Ah, 9 HP. Alltså det här, vad fan slår jag ihjälen för? Men du, ah! Fy fan vad rädd jag blev! Du behövde den där maten. Men akta dig bara. Var är det food kurva? Ja, och där är den. Spring, spring dit, spring. Och jag gick rakt in i klon på hon. En sak kan vi konstatera i alla fall lite snabbt här. Det är att Emily är bättre på såna här spel än jag är. Hon har ju lite mer tålamod och snika omkring lite. Ja. Men du är faktiskt jävligt duktig. Ja. Nästan så jag blir lite irriterad på det. Det här är ju liksom, nu kommer vi vara på en bana. Och nu kommer det bara välja in monster. Och det kommer bli svårare och svårare. Mer och mer monster. Man ska överleva så länge som möjligt. Den behöver jag, jag tar den till stora monster. Nu kommer det massa jävla... Och jag känner att det här kommer bli panikartat.
Och jävlar, fuck the bot. Bakom mig, man. Hör du ljud? Prrr, när de går. Alltså era jävla landkrabbor dö! Åh oh, nej! Kan ni flytta på er? Jag känner att jag liksom känner mig lite intryckt här nu. Jag måste ju liksom få upp ett men... Oh, där. Men vart fan är Rocket Lanchen? Ge mig lite utrymme för fan. Här. Nej, inget skott kvar. Åh nej, jag är fucking rök nu. Nu kommer bombjäveln, ma. Käft! På 13. Fan, alltså man får panik alltså. Nu jävlar. Det här är ju bara att köpta liksom för att överleva. Oj då. Rapp. Rapp. Och du gör ju detsamma. Nej. Jo. Han kommer där. Det var den där som dödade mig senast. Jävla sling. Whoopsi. Ni var lite närgångna. Jag vill inte ha några pussar. Tack ändå. Oh! Du dabbar nära då. Det är klart jag är koncentrerad. Nu jävlar kommer många då. Kan du fucka djur? Det säger du ju varje gång jag gör någonting. Och allting för idag, och som sagt, glöm inte att kommentera vilket spel vi vill se och spela nästa gång. Gärna en nostalgitripp för oss. Yes, och glöm som sagt inte att tumma upp klippet. Följ oss. Så ses vi, hörs i nästa klipp, och ta hand om er allihopa nu, så ses vi, hörs vi. Ha en glad påsk.